höger. Ställ höger. Nej. Ja, precis sådär. Men då kan du ju rida lite mer. Hon vet precis. Ja, ställ höger. Strama. Ställ höger och strama. Ställ höger. Åh. Eller? Bra! Jag ska titta in då. Bra! Runt inåt. Bättre. Hon får inte igenom. Här kommer ännu långsammare. Ta tag i den. Då måste du vara rätt bestämd då. Hon måste lyssna. Ja, hon måste lyssna. Ställ höger. Ja, ställ höger.